Hej och välkommen till Optimumkliniken i Kungälv. Här kan du parkera gratis utanför. Och här promenerar vi in. Finns en hiss för de som har svårt att gå i trappor. Här är det bara att stiga på. När det kommer in så kan du slå dig ner här i väntrummet. Vänta på att få komma in. Här finns toaletter. Här tar Helena emot dig för ditt besök. Och här kan du boka tid då, antingen för optimumträning eller osteopatbehandlingar, men även massage. Så varmt välkommen!